Hej! Hej! Det är Linda. Ja, stämmer. Linda Rosing. Stämmer. Nu är det dags att föda, ja. Ja. Just det. Okej, men då tycker jag att vi sätter igång och får ut den här rackaren, va? Ja. Okej. Rosing. Ja. Ja. Okej, då vill jag att vi krystar, Linda, då. Ja. Hur mycket du kan. Ah, fy fan! Det är bra. Det är väldigt bra nu. Det är väldigt bra, Linda. Och nu tar du lite mer bara. Ja, nu ser jag hela huvudet här. Och du tar igång till. Mamma. Hej och välkomna till Schulman Show, 2009 års största mediefenomen. För att fira att vi är detta har vi tagit in 2000-talets största mediefenomen. Välkommen hit, Linda Rosing. Tack så mycket. Applåd tycker jag vi ska ge till Linda. Tack. Därför att du är här högravid i förverkar. Precis. Du har alltså förverkar just nu. Jag har haft det sedan i lördag, så att det har jag velat inte. Hur känns det när man har? Alltså, om du kan beskriva det. Hur känns detta? Hur det känns av förverkare? Ja, jag vill veta detta. Jag har ju ja, men jag ska beskriva. För det är som att man tar en kniv och kör upp den i underlivet. Så känns det ungefär. Det hugger till. Hur ofta har du det här? Ja, så vad kan jag ha det? Speciellt på kvällar har jag det. Men det är 3-4 gånger om dagen kanske. Till och från. Så då måste man lägga sig och vila lite. Otroligt. Om du får det här under programmet så kan vi bara göra så här. Så vet vi att det är så härligt Rosing ser ut när hon har förväg. Ja, jag kommer hit också Marcus och Ann. Ann-Maria Söderlund. Lars Marcus Larsson. Ja, tack. Jag måste fråga dig, Marcus. Mm. Peter Jöback är klar för slagen. Du är ju slagexpert på Aftonbladet. Var det här fiffigt? Det var väldigt fiffigt. Det är väldigt bra för tävlingen att det kommer in en riktigt stor profil som en riktig artist, så att säga. Ja. Det tycker jag. Så absolut. Är han omedelbart nu för hans favorit att vinna alltihopa? Nej, det är ju inte så. Ända sedan Carola gjorde en sån där nesligt förnedrande fiasko uppe i Kiruna för några år sedan så det har blivit mindre viktigt hur stor profil man är på förhand. Det handlar faktiskt ganska mycket om låten den här gången. Ja. Men nu måste jag fråga dig med att Andreas Jonsson inte stod för att han har gjort en duett med Carola. Ja, det var roligt. Då undrar jag varför. Det är inte så att vi inte har sett Schlagerfestivalen det året de två var med. Ja, du älskar ju den låten. Jag tycker fortfarande att folkets smak i det fallet är förkastlig. Men hur gick den då? Men, one love. Ja, det är väl skitsamma, det var en bra show. Nej, men jag vill veta, jag tänkte om du kommer ihåg det som du älskade men det så mycket. Men jag tänker inte börja nynna, jag är musikkritiker. Sjunger gör jag bara i duschen. Ja, men jag tänker också på den där, one love. Men han framstår tyckte jag som en jävligt stor fåntratt, i alla fall i Aftonbladets artikel. Vad i helvete, det var en bra låt. Det är ju inte så. Men det är det som är men så konstigt. Men sa han verkligen så då? Ja, det gjorde han. Jag måste bara återkomma till din graviditet. Ja. Det är fantastiskt att du är här nu. Och du har, om 2 dagar så är det då tanken att du ska föda det här barnet, inte sant? Ja, det är beräknat. Ja. Men det här är ditt tredje barn. Ja. Och därför så borde du också gå lite under tiden. Allt det har jag lärt mig eftersom jag man själv tycker det, i alla fall. Blev pappa bara för några veckor sedan. Det kan alltså hända idag? Ja, det skulle kunna göra. Stort sett. Mm. När som helst. Jag bara vänta på att det ska sätta igång. Ja. Du är i trygga händer om vattnet går. Ja, men jag vet. Jag känner det. Jag har körkort. Och så har jag Ann som kan hjälpa mig. Ja, och jag vill bara vara här och säkra bilderna på fostervatten. Vi får in dem i kameran. Men många män har blivit väldigt förnedrade under själva utdrivningsskedet. Jag hatar din idiot, du luktar illa, sticka ifrån. Jag fattar inte varför jag skaffar barn med dig. Allt det. Man blir lite kaninkokerska. Ja, men också under graviditeten har jag fått erfara. Är du en satmara? Nej, det är jag faktiskt inte. Jag är jättekänslig. Jag gråter för ingenting. När grät du något? Igår. För vadå? Oj, det vill jag inte säga. Nej, men jag bråkade med min dotter igår, så det var därför. Jaha. Jag var känd, du är minsta lilla grej får mig så här. Liksom. Har du några cravings att du bara måste äta rabarberpaj eller sådär? Jag har druckit Coca-Cola Light, så det måste jag ha hela tiden typ. Och sen hade jag apelsiner och melon, men det har jag inte längre. Nu är det borta. Men potatis, kokt potatis tycker jag. Mm. Amanda hade vodka russian som craving. Ja, bra. Men du har gått upp mycket, jag vill inte vara elak nu, men du har gått upp väldigt mycket vikt. 30 kilo. Ja.
Du har aldrig varit, du har aldrig sett så här ut förut. Jo, med mina förra barn, ja. Då har jag vägt ungefär lika mycket. Men du som ändå har levt mycket på utseendet, är det här jobbigt för dig att ha den här kroppen nu? Ja, alltså, ja det är tungt och jobbigt. Ja, men jag menar, sörjer du att du en gång var smal och snygg och att du nu är... Nej, det gör jag faktiskt inte. Nej, för det är... Lite större och snygg. Ja, ja. Mm. Ja, nej, men det gör jag faktiskt inte. Jag kommer träna som 17 sen, så jag vet att jag kommer komma tillbaka. Ja. Kroppen har ju ett minne, så att det är ingen fara. Men när du ser på dina tanthänder nu, uppsvullna, så att du inte ens kan ha ringa på dig. Men så är det, va? Ja, jag kan inte ha... Varför kan du inte säga gubbhänder då? Ja, gubbhänder. Ja. Alltså, känner du så här... Unisexhänder. What's happening to me? Är det det du känner? Eller? Ja, men alltså, nu i slutet så känner man ju sig jäkligt ful och fet. Så är det bara. Ja. Fast det är ju inte. Nej, fast man känner ju sig inte så snygg. Fast man får vara tjock. Ja, men du har ju en väldigt god anledning. Ja, precis. Ja. Dessutom ser dina händer lite ut som nyfödda bebisar, brukar göra, tycker jag. Du ser inget ut på händerna. Ja. Okay. Däremot är det roligt, jag är ju den enda som inte är pappa här, och det känns som att ibland när ni pratar om graviditet så känns det som att ni pratar om en mycket allvarlig och elak könssjukdom. Ja, nej, men det är nog mer rätt än vad du tror. Kommer du ha någon sån här... Sammandragen, kör på min mage en gång. Okay. Nu händer det. Ja, det här är... Den är stenhård, känner du? Ja, nu är jag klar. Nu är det hårt. Gör det ont nu? Ja. Är det kniven uppe nu? Nej, nu är det sammandragning. Taxi. Du drar ihop sig, du vet. Ja. Och det här är alltså när magen då övar sig för att trycka ut barnen. Precis. Men är det obehagligt? Ja, det är jätteobehagligt. Mm. Du kände. Mm, det kände. Lite som filmen Alien känns det nästan. Ja. Gud, det är så läskigt. Det skulle alltså kunna vara så att det här är förstadiet till Gunnar Rosings förlossning som vi nu bevittnar. Det är ju fantastiskt där. Ja. Du har ju en blogg där du delar med dig väldigt mycket av ditt liv. Då undrar man såklart, kommer du blogga från BB? Jag kommer blogga för att jag åker in till förlossningen och jag kommer skriva någonting när jag är där och sen när jag har fått. Ja. Men det kommer inte bli någon live-blogg alltså under tiden jag ligger och... Alla Hanna Graf. Nej, ja, det blir inte. Hanna Graf och Katrin, ska ju själv live-blogga, live-filma sin förlossning. Va? Men är det verkligen sant? Ja, det menar hon själv i alla fall. Kände du någonting när du fick höra att hon skulle ha barn? Vi var otroligt glada för hennes skull. Mm. Mm. Men nog om mig... Nu släpper vi det. men kommer vi kunna att få se då förlossningsrummet? Här ska jag då ligga och här, så här kommer det se ut i den här bloggen. Jag kommer att ta någon bild på mig när jag ligger där kanske med en syrgasmask eller någonting. Det är väl ända. Ja. Mm. Hörrni, vi ska gå vidare i programmet och prata lite grann om vattendrickande. Det är nämligen så att som nu faktiskt så blir det ibland en underlig, nervös, fnissig stämning. Ni märker att alla dricker vatten här inne. Ser du det? Och det luktar på... död man här inne. Vad väntar du där? Och det har vi märkt sedan tidigare att när det blir nervöst, då så tar folk till flaskan och börjar fingra med både flaskor och med glasen, trots att det inte finns något vatten i dem. Vi ska se på hur det har sett ut här tidigare i det här programmet. Men är det här någon sån där plan för att liksom få publicitet? Är det därför man håller på? Så kul, eller hur? Okej, dags att runda av. Får gogga lag. Men du tror att han är snarare. Ja, det hade varit häftigt ju. Mm, då så var man lite härlig och hade lösor och liksom... Börja med Marcus. Ja, Marcus. Ska jag börja? Ja. Så häller jag upp av nervositet. Det är roligt. Jättebra, TV. Då... Och nu har vi honom på telefon här. Nu ska du få ett svar för det. Paolo, är du med oss? Ja. Jo, troligt ju. Vad händer med oss egentligen? Vad är det mer? Ja, men jag är inte van att sitta framför tv-kameran. Vad ska jag göra? Nej. Jag vet inte vad man ska göra händerna. Annars kan jag alltid liksom baka in en snus, men då skulle min mamma bli... Ja, jag fattar. Tycka att jag var ful i tv. Men... Nu ska du i alla fall få airtime så det räcker. Det är dags för dig att recensera musik. Åh nej. Marcus Larsson är ju Aftonbladets främsta musikrecensent. Och varje vecka så får han titta på ett snabbt klipp av någonting aktuellt och se vad han tycker. Nu handlar det om Bob Dylan som alltså släpper en julskiva, vilket ju är förvånande väl, Marcus, är inte det? Både och, men vi kan återkomma till det. Återkommer vi till. Och han har släppt en helt bizarr musikvideo som vi ska kolla på nu. Alltså jag tycker ju att det här är... skitsamma. Är det här bra, Marcus? Ja, det är ju framförallt roligt. Och det här, så här har ni ju aldrig framställt sig själv tidigare. Nej. Men det här är ju en kille som har uppenbarligen gjort allting i livet. Mm. Jaha, tagit alla droger. Att han är
av tristess bara söker sig ja, till. Men det är den här, han, har, alltså, han har gjort allting rent musikaliskt och i livet och skaffat barn och tagit alla droger och ja, legat med alla fotomodeller. Så jag menar, det här var, i min bok så var det här den enda vägen kunde gå och bli någon sorts skruvad jultomte. Och är det sorgligt eller är det härligt? Eftersom, ja, det är, jag tycker det är bra. Och jag håller med honom när han häromsistens gick ut i pressen och försökte och hackade lite på recensenterna som man kallar den här jultrion för en bagatell. Mm. Alltså, Dylan är ju själv arg på recensenter som menar att det är ironi. Dylan menar väldigt mycket allvar med den här musiken. Nej, men alltså, om man kollar på musik, jag tror det är väldigt mycket ironi i just videon. Mm. Jag menar, kom igen. Men det är det som är lite uppfriskad med det, för att han är ju oftast framställd så där som en dyster kvist, mörker man. Du sa något, något väldigt roligt här i underlåten, att han såg ut som Billy Bonka. Ja. Billy Bonka sa hon i och för sig, men... Det var onödigt. Ja, det var onödigt. Vi ska göra trevligt. Det var väldigt välfunnet, tycker jag. Därför vill jag ta upp det igen. Vad Dylan gör här är faktiskt att ta julmusik på allvar, till skillnad från till exempel bra. Många andra. Det är en bra poäng. Mm. Dylans julskiva, hur många plus? Jag skulle ge den 3. 3? Det är ändå snålt för... Ändå. Nej. Det är, alltså om man jämför med hans produktion så där, så här är det med julskivor, att ska du ha en bra julskiva får du plocka ihop den själv från olika källor. Mm. Men den är ju mycket bättre än ja, den är bäst av alla som släpps i år, skulle jag vilja säga. Så ska vi prata om Anna Anka, det brukar vi faktiskt göra här. Varje program pratar vi om Anna Anka. Till min stora glädje också. Ja. Vad tycker du om Anna Anka? Jag det är ganska intressant, därför att jag skulle vilja, min tes är att Anna Anka är den nya Rosing, så tillvida att det är fritt fram att spotta på henne. Du har ju också varit utsatt för det, inte just nu men tidigare i livet, att alla människor från högt som lågt kunde bara säga vilken idiot du var utan att liksom stå till svars för det. Kan du känna igen det? Ja, absolut. Men alltså, hon provocerar ju också, det kanske man tycker att jag också har gjort, men hon här provocerar väldigt mycket. Alltså, jag tror inte att hon är så här som hon utger sig vara. Alltså, det är... Ja, men det här med hennes uttalande om svenska män och barn. Ja. Ja, men alltså, det känns som att det hon säger är bara för att provocera, för att få väldigt mycket. Och då blir hon då utsatt för ett hat som, och nu återkommer till det här, som jag tror att du också har varit utsatt för. Hur kan du med perspektiv se på allt det där som hände dig när du blev så otroligt ansatt? Jag kan förstå att folk kan tycka och tänka, men å andra sidan så man måste ju få vara den man är, och innan man har mött någon så ska man ju aldrig bedöma den personen. Alltså, det tycker jag är så jävla fel. Men tog du åt dig? Alltså, var det en jobbig tid eller var det rann av dig? Det rann av mig ganska mycket, men det har kommit ifatt mig som nu på senare tid, så har det liksom... Vilket... Ja, men man har blivit mer, shit, fan vad har jag gjort, och du vet, fan det här var helt galet liksom. Man blir ledsen, och nu är jag mer känslig än någonsin för vad folk tycker och tänker. Mm. Speciellt så på bloggen när man får stänga av sina kommentarer för folk är så vidriga. Förut så kunde jag liksom, när jag var inne i det här, då sket jag i allt. Mm. Mm. Så du, det är först nu egentligen som du tänker på vad du har blivit och vad du blir utsatt för? Ja. Tycker du att det är orättvist? Att jag blir orättvist behandlad? Ja, för det jag menar någonstans är att Anna Anka, hon är en person som medvetet provocerar. Du har i alla fall aldrig gjort någon illa. Nej, aldrig det har jag inte gjort. Nej, kan du tycka att det är orättvist det som har hänt dig? Ja, det kan jag tycka. Mm. Jag håller med. För det är det som är skillnaden på Anna Anka. Du har aldrig utgett dig för att vara någon åsiktsmaskin eller för att provocera. Du har bara skrivit lite om ditt liv, att du steker köttbullar, och ändå har det gett människor liksom åsiktsfrihet och tycka vad fan som helst på grund av typ attribut och liksom, för egentligen har du inte gjort så himla mycket. Nej, jag tänkte också, för jag är ju en snäll person. Jag är ingen, alltså... Hon är ju elak. Ja, jag vet. Ja, det handlar ju också om att Anna Anka är rik och du har inte samma pengar som henne. Alltså det man sällan pratar om, framförallt i nöjesjournalistik, det är ju klass. Mm. För ett tag sedan, när du var i Europa samtidigt som Carolina Gynning, så skrev Åsa Linderborg på Aftonbladet en lysande text om klassfrågan mellan du kommer från en lägre samhällsklass än Carolina Gynning, och därför så stampar folk mer på det. Mm. Det var, alltså hon framförde det väldigt bra. Vi har inte den krönikan här. Det var en väldigt tydlig teori. Mm. Och jag tror det ligger någonting i det. Vi pratar ju inte om klass i Sverige längre. Men de som kommer från lägre samhällsklasser blir, när de kommer i det offentliga ljuset, så får kritiker och media och framförallt journalister får någon sorts frikot att stampa på dem mer än de som kommer från till exempel en Anna Nicole Smith till exempel. Ja, ja, men det är exakt samma typ av... Men alltså, känner du dig som ett offer så? Alltså, i den meningen? Ja, det gör jag. Alltså, jag tycker du har helt rätt när du säger det här, just det här med att man ska vara lägre klass. Liksom, att
då är det okej att spotta på en. Men, ja, men känner du någon typ av revanschlusta? Att du vill ge igen? Nej, eller? Alltså nej, det gör jag faktiskt inte. Jag har inte så alls. Men det är det som är orättvist också, som Åsa Lindberg skrev i den här artikeln. Till exempel om Carolina Gynning tar ut silikon till sina bröst, då är ju hon ett gipp av det. Mm. Då, liksom, då blir det som en konsthändelse, som en liksom utställning, som en... Ja, och så när hon tar till exempel droger och sånt, så blir det dekadent på ett ganska häftigt sätt. Men medan hon har kanske du har gjort likadant liksom, så blir, får du mycket mer skit för det. Och det är, väl, det är ett väldigt tydligt, just du och Carolina Gynning är ett väldigt tydligt exempel på hur klass påverkar nöjesmedia. Men det är också det här med barn. Har man barn, då får man också spotta, då får man inte göra några misstag. Som kvinna, nej. Men papporna, det är helt okej. Ja. Men vad är det för framtidsplaner alltså, i karriär och så? Gud, jag vet inte. Alltså, du är bara gravid just nu. Jag är gravid just nu och har det bra. Jag har min blogg, det känns jättebra. Ja, men jag funderar på, eller har lite planer på att jag ska skriva en bok till. Ja, kul. Jag är lite sugen på faktiskt. Om ditt liv eller om... Nej, inte om ett liv utan mer om händelser som har hänt i ens liv. Mm. Så det blir som en självbiografi kan man säga? Ja, fast ändå inte. Utan mer om just en händelse. Mm. Inte om som jag gjorde tidigare utan... Nu mer kanske om, inte om relationer, men om saker som jag har gått igenom som var jobbigt. Okej. Okay. Mm. Låt oss då gå vidare till lite mer glada ämnen. Vi pratar om Pernilla Wahlgren som ju kommer till studion, vet ni, nästa vecka. Ah. Vi har vår huvudgäst. Det ser vi fram emot. Men vi kan inte låta bli att redan nu bjuda er på ett klipp från hennes programserie Pernillas jul. Så här ser det ut där. Om ni har spilt väldigt mycket av det här brända sockret och tycker att det ser brunt och tråkigt ut, då är det bara... Ösa på med den vita glasyren till exempel. För då ser det ut som en massa snö som ligger på hustaket. Ska jag visa det här vilka gulliga små grejer jag hittar? Prinsessdekoration. Ja, det vill jag. Jag vill det. Ursäkta, det är sånt där som man ska ha på tårtor egentligen. Men vi har det på vårt pepparkakshus istället. Det känns väldigt... Väldigt ljuvligt. Ja, väldigt ljuvligt. Ska vi sätta den här också? Där. The snow may fall, but I don't mind at all, because you keep me winter warm. It's cold and wet. Det ser ut som det här huset i Hans och Greta, som häxan har. Hallå häxa, får vi komma in? Ni får det. Jo, då är jag uppe. Det var jättebra. Får vi slaga av? Men okej, okay. Innan ni dömer henne. Men det här är alltså inget skämt. Nej, men det är det som är då poängen. Det här är inte någon ironi, om ni tror det. Utan det här är alltså Pernilla som är Pernilla Wahlgren. Jag råkar ju tycka om det här. Jag tycker ju om Pernilla. Och jag tror nog att du känner väl henne lite grann. Nej, men jag tycker också om henne. Men jag tänkte, eftersom de pratade med såna här barnröster, att det skulle vara en sketch. Men det var väl barn i studion? Jo, men alla pratade med barnröster. Ja, alla tyckte det. Okej. Okay, ja. Men just det. Men så du menar att det var lite töntifierat det där? Det skapar en surrealistisk känsla kan man väl säga. Eller vad säger du, Marcus? Ja, alltså, jag är väl alldeles för cynisk för det där. Men det där får mig att må lite illa. Jag gillar liksom, inte heller det där. Är det för gulligt det eller? Ja, det är lite gulligt och ansträngt. Ja, precis. I överkant. Liksom. Ja. Det känns som att du befäster liksom alla könsrollen som liksom. Någonsin... Så här, flicka ska man säga... Prinsessa. Ja. Det var det härligt om hon tog fram en hammare och bara slog sönder det jävla pepparkakshuset. Liksom, så att det, blir, det är det man väntar. Hade min det var roligt om det var någon som hade en hardcore-jul. Ja, men det här är väl alltså ändå det mest gulliga som vi kan ha. Men kan inte det här vara ett tecken på att ni har blivit cyniska och bittra människor som inte kan ta till er det här? Jo. Absolut. Det kan det ju vara. Men jag gillar också, när det gäller jul för mig så vill jag ju ha Disney-jular med hur mycket 3 ton kitsch och allting. Liksom. Men... Det där är ingen Disney-jul. Det där men jag vill också ha jul, men jag känner bara liksom så som hela, som det, att allting har på något sätt degrerat till 50-talet. Mm. Och det befäster ju den här bilden som vi nu ser här, att kvinnor är tillbaka mot 50-talet. Och även jag i min klänning. Mm, och det får mig om illa. Det här kan vi tala mer om med henne, alltså Pernilla som kommer hit. På, alltså nästa vecka. Det blir kul. Gud, vilken jobbig tvångstankefråga. Ja, verkligen. Det är väldigt kul. Och ni ska också tänka på tvångstankefrågan till Linda, vet ni, mot slutet av programmet. Var snälla. Var snälla. Jag hoppas mot Linda. Nu ska vi prata lite grann om julreklamer, om ni bara vill lyssna på mig en sekund. Tack så mycket. Ja, förlåt.
Nu kommer ju de julreklamfilmerna. Vi har ju sett Blossa, ni kan den, sjung den. Muggen heter Blossa, Blossa. Herregud, vad jag sa. B-L-O-S-S-A. Och ni kan också Kolas reklam, Holidays are coming, sjung den. Holidays are coming. Ja, men den är så fin, så kling, kling, kling. Och så kommer det lastbilar in och med Kola. Ja, den tycker jag. Den kunde inte, fast den är fin. Den är ju, det är nästan som att det är julen som kommer, inte Kola. Det har de gjort väldigt bra. Nu så tar EMD ett viktigt steg här. Och ger sig i kast med att promota sin nya skiva tillsammans med ICA. Och då undrar vi, är det här en sellout eller är EMD de coolaste snubbarna i stan? Så här ser det ut. Hej, det är jag som är ICA. Får du lov att vara en julskiva till fisken? Snygga killar på omslaget också. Här kommer Ikulf. Inget konstigt med det. Och i julklapp, ta två. Hej, morsan skulle ha några skivor. Ulf, kan du ta kassan ett tag? Absolut. Och du, Cindy, beställ fler julskivor. De gråt som smör. Erik, Mattias, ingen kommer ändå tro att Danny är jag. Är det här härligt? Tyckte ni att de är härliga killar? Eller är de, jag tappar? Gillar EMD jättemycket. De är jättegulliga. Ja. Nej, men alltså, jag tycker att det här känns lite fräscht. Det känns fräscht och kul. Det är som en kupp. Mm. Som en kupp. Ja. Fräscht och kul som en kupp, och de är gulliga, du älskar dem, Marcus Larsson. Och så får jag ta anti-rollen. Behöver du inte göra det? Kom igen! Jag är med. Nej, men alltså, problemet med, jag har sagt det hela tiden, problem, de har lite imageproblem. Liksom. De vill vara lite såhär, vad vill de vara? Vill de vara tuffa killar eller vill de synas, fjanta sig i en ICA-reklam? Ja. Alltså av ICA-reklamen så är ju den här, det måste ni hålla med om, det är definitivt inte den roligaste som har gjorts. Nej. Men så kollar vi på Bob Dylan för 10 minuter sedan, står och hoppar som Willy Wonka. Och så liksom, what's the difference? Det är en ganska stor skillnad på Bob Dylan och EMD. Jag vet inte, var ska vi börja? Ja, men, Bob Dylan har lite mer att luta sig mot än vad Danny och bollkallarna någonsin kommer ha. Ja, men då kan man väl göra såna grejer man ändå inte har något att luta sig mot. Då är det ingen sellout. Jo, jag vet. Nej, EMD är en sellout från början, så kan de inte göra en sellout. Det är inte en sellout, det är kackigt. Man menar ju då att det här skulle skada deras varumärke, och då finns det ju en tanke som att de har ingen varumärke att skada, varför detta inte är något bekymmer ändå någonstans. Du tog orden ur min mun. Ja. Kan vi gå vidare? Eller någon som vill tillägga någonting här? Nej. Då går vi vidare. Jo, jag gick förbi Annexet igår här i Stockholm, och då, jag tror, om jag har fel nu så ber jag om ursäkt, men jag tror jag hörde EMD repa genom väggen. Mm-hmm. För de ska vara med i en julshow med Markoolio och andra sådana musikaliska giganter. Och då jag för mig att de gjorde Michael Jackson Thriller. Och EMD ska inte göra Michael Jackson Thriller. Nej. Jag kan ha fel. Hur men det lät misstänkt som att snygg Erik skrek näsan av sig i en av världens bästa poplåtar. Det kan EMD ska ju ICA jinglar, de ska inte göra popklassiker. Det kan mycket väl bli så att du nästa vecka får recensera. Nej, jag har faktiskt en kollega som går och tittar på dem. För jag och EMD har liksom haft våran beef i hela slagen, så det vore inte rättvist om jag ska gå och se dem. Men de är säkert fina killar. Det kan mycket väl vara så att jag utsätter dig för detta nästa vecka här i studion. Jag vill bara säga så här, att de är säkert fina killar. Det är deras uttryck och image och musik som jag har problem med. Ja. Oj, okej. Det är allt de gör. Det är dags för det mest spännande och nervkittlande vi har här. Det som vi kallar för tvångsfrågan. Marcus och Ann kommer att ställa en fråga. Nej, Ann får börja. Förlåt, det är bara tvångsfrågan har gått över till en tvångstanke. Jaha. Ja, okej. Okay. Utveckla. Men jag har ett komplex. Och det är? Att jag inte har någon överläpp. Ja. Och nu blir jag helt besatt av Lindas överläpp. Och då tänker jag hela tiden att jag måste få göra en Madonna och Britney. Att jag måste få pussa henne. Åh gud vad spännande. Ja, och då måste jag fråga om jag får göra det. Ja, det är det. Men får vi in det här nu? Jag kan inte missa det här historiska. Kändispussen är med. Ja, det gör väl ingenting. Men du ser ju skillnaden. Ja, det är enorm skillnad. Du får mig att ställa en fråga. Nej, det här var idiotiskt. Jag är jättedär i benen nu. Okej. Jag blir också det. Här har vi då. Okej, men jag ska inte göra det med tunga. Nej. Okej. Varsågod och pussas du. En julpuss. Jag ser det inte. Nu vill vi höra allt.
Hur kändes var det där? Mjukt och mysigt. Ja. Ja. Fast jag känner att hon inte fick samma thrill. Nej, alltså kände du att du var besviken? Det var väldigt platt. Du kände bara tandrad. Nej. Men min är väldigt såhär. Man känner den först. Ja. Du har ingen känsel där. Jo, det har jag. Alltså, nu kan man, tack, men det man är kan med. Se din tandrad på dina läppar nu. För att de gick rakt igenom. Men min kompis Malin som var ihop med Peter Jöback. Ja. Hon hade såna där läppar. Och jag brukade pussa henne för att jag tyckte att det var så fantastiskt. Nu framstår jag som sjuk ut, men det är jag inte. Nej. Då kände jag att nu när Peter Jöback kom upp, då fick jag den här tvångs... fixeringen. Otroligt. Och att du gick med på det. Det var härligt. Tack snälla. Hur ska Marcus bäcka detta undrar vi? Nej, det slutar jag kan vi inte låta det vara så här bara? Ja. Jag kan inte bräcka det här. Du lägger ner din tvångsfråga. Den här gången lägger jag ner min tvångsfråga. Ja, hon är inte värd någon skit. Hon har fått tillräckligt med skit. Ja, det var en bra summering. Jag kan förklara det. Och jag kan förklara också att varenda fråga jag kom på hade bara med massa skit att göra som du redan har talat ut om. Ja. Då så vi låter det vara så. Mm. Det är dags att knyta ihop den här magsäcken. Och nu syr vi ihop henne. Har du fortfarande inga verkar eller så? Nej, den. Nej. Nu fick hon det. Nu. Men det är fortfarande så att... Där händer det. Nu kommer den. Det är vatten på golvet. Ja, precis. Det ligger en sköte. Vi kommer att hålla er upprätthålla. Vi kommer att upprätthålla er rörande... Upprätthålla? Vi kommer att underrätta er om vad som händer när det gäller hennes graviditet. Och de här två är tillbaka nästa vecka. Tack för att ni tittade. Tack Linda. Tack så mycket. Vi ses om en vecka. Tack. Tack. Underbart. Och nu kan vi bara sitta kvar här och prata, för nu är det så här, efter sex, då kan vi säga. Jag vet inte hur det är. Jag kan dricka vatten.